And for the second heat, we want couple 52 from Norway, 14 from France, and 72 from Italy. Split 50s.
And then we have heat 5. Couple 54 from Norway. Couple 50 from Italy. And 70 from Sweden.
Thank you, heat 7. And then I want heat 8 on the floor. Couple 64 from Sweden. 47 from Hungary. And 71 from Ukraine. Here we go. Jag är lite stycke dynamit. Maskerad till sockerbiten. Lite rådin i guld i vanning. Det är körarnas ideal. Här kan de välja mellan tvännebud och lady och raggarbrud. Aldrig kommer sagans prins som man går med i jeans. När det är något kvinns med diamant. Det går briljant. Man lätt får kar på knä i fulla med. Jag är en tuff i lyx för vägen. Och jag fann snart att det var smart att bli en typ. Och jag har gjort mitt val. En tuff brud i snyggt fodral. Och en tuff brud i lyxförpackning. En tuff brud i snyggt fodral. Thank you, heat 8. Then we want heat number 9 and we want couple 45 from Germany. 66 from Sweden and 31 from Austria. Here we go. Then we want heat number 10. And couple 41 from France. 58 from Norway. And 69 from Sweden. Here we go. I wear my leather breeches, I tell my heart.
Then her last heat, number 11. And we move on the floor, couple 55 from Norway.